Niklas Mann, jag är utbildningsansvarig, avtalsansvarig och sammankallande vid eftersök. FMCK utbildar MC-förare för hemvärnet. Det är ju allt det innebär, det är ju allt för att transportera allt från materiell, meddelanden, personer, hundar i eländig terräng så att säga. Vi understödjer polisen ganska ofta eftersök. Magnus Persson, MC-ordinans i 144 kompaniet fältjägarbataljonen. Huskvarna 250, den kallas MC 258 inom försvaret. Den är lite speciell för den är en automatlåda. Här har jag en anpassning som gör att man kan köra på vintern väldigt effektivt. Man kan montera på skidor. Den kräver lite service, framförallt växellådan då, som vi nämnde, som är lite speciell. Under utbildning får man lära sig lite bra teknik då, för att köra i skog och mark. Lite sånt som är bra att tänka på. Sen utvecklas man med tiden. Så man behöver inte alls vara någon enduroförare när man kommer hit, utan en nybörjare går bra. Sen får man utvecklas därifrån. Åka motorcykel såklart. Det är väl A och O för de flesta som är här, så åka motorcykel. Sen är det gemenskapen, för det är ett skönt gäng. De flesta är, vi är ungefär likadana allihop, vi är lika knäppa.